Roger, det var inte här ni skulle vara idag. Spengler Cup ställdes in. Berätta, vad tänkte du när du fick höra det? Nej, och första reaktionen är att det är jättetråkigt att vi inte fick åka dit. För jag har en stark tro på att det var en fantastisk upplevelse för laget och spelarna att få tävla på den höga nivån som det är där nere. Och det är en fantastisk upplevelse, hela arrangemanget. Sen nästa tanke är ju att jag är oerhört glad att vi inte hann komma dit där det var en smitta här då och fick laget smittade, utan att vi håller killarna frisk och att vi kan se fram emot en spännande vår tillsammans. Så nu har vi fått chansen att träna tillsammans istället, samla energi mot framförallt CHL-semifinalen den fjärde. Så vi får ta det positivt nu och verkligen bygga någonting från där. Vad är det som gäller nu i denna veckan? Det är träning då? Ja, det är träning. Så att det är normala träningar egentligen hela veckan. Sen får vi ändra lite inslag och så för att killarna ska hitta den här riktiga glöden och simulera lite grann match. För vi blir utan matcher nu en ganska lång tid. Ja, precis. Så här långt matchuppehåll brukar det ju inte vara mitt under säsongen. Hur är det för laget och för er? Men fördelen tror jag är att man får vila upp sig mentalt, verkligen få återhämta sig och samtidigt på riktigt längta efter nästa match. Att nästa gång man får ta på sig matchtröjan och få tävla tillsammans, att längta efter det tror jag är nyttigt för oss. Ja, du nämnde ju SHL-semin då, det blir ju nästa match mot Rögle, viktig match. Lång tid på er att förbereda er. Hur kommer det vara att inleda året med en sådan match? Ja, men fantastiskt roligt. Vi jobbar hårt och har en bra chans att komma till semifinal i Champions Hockey League och vill vidare mot ett tufft motstånd, och vi kan redan nu börja blicka fram mot den matchen, och det tror jag är en fördel. Tack så mycket.